säkert många med det hemma och tänker, kan man vara en riktigt hård kille och ändå vara rapen och varma? Svaret är ja. Kolla bara på det var April. Killarna är lena som barnrumgården och män tuffa som lappvisor. Och ikväll är hårdrockarna äntligen tillbaka. Deras bidrag gick direkt till Globen från deltävlingen i Växjö och blir nu melodi nummer 3. Mystery. Text och musik, bandets gitarrist Pontus Järn. Dags för Dead by April! Fråga bara elitidrottare Lisa Miskovsky. Lisa är en prisvinnande artist och låtskrivare som aldrig tidigare har tävlat i Melodifestivalen. Men det blev succé direkt. när Lisa blandade det norrländska vemodet med en internationellt klingande popräfräng. Melodi nummer 4, Why Start a Fire. Text och musik, Lisa Miskovsky. Värld och röstplay, Alexander Witt.